Och vi kommer få se massa specifika produkter som kan hjälpa oss att bevara på ett helt annat sätt. Jag tänker på ugnar till exempel idag som är väldigt avancerade fast vi använder bara pyttelite av den hårdvara som den har. Till, som jag var inne på förut, smarta liksom odlingssystem i restaurang där du kan skörda när du behöver varan istället för att beställa den och hoppas på att du kommer att använda den. Det absolut mest ohållbara det är ju att slänga redan producerad mat. Och där behöver vi foodtech i så många olika led för att eliminera just den, ska man säga, problematiken som i sig faktiskt är en möjlighet.